Gud, vad fint! Jag sa ju det. Gud, det är så fint, Lucky. Så bra jobbat. Men ska vi ta det här mittenbordet då? Det här stora... Ja. Vi börjar röja det. Nu är det arbetsmode igång, kan jag säga. Mm-hmm. Man kan ju snacka om att man blev liksom så här, lite mallig och sådär när man visade stället man hade fixat istället för då stranden för Edvin och Emma. De var ju helt, de bara, men gud, har du fixat det? Och sen bara, jajamän, det var lilla Lucky här som fixade det, så det löser jag. Du skulle kunna hälla upp läsken i karaffer som står där ute. Jag blev faktiskt jättestolt över Lucky när jag såg den här fantastiska ladan som hon hade fixat till oss. Alltså, jag tror att den här locationen är bättre än stranden, helt ärligt. Gör vardagen till en fest. Och varje liten dans så får jag ropa da ba da ba da. Oj, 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 vad gott! Alltså det känns så kul! Alltså Lucky har verkligen hittat ett fantastiskt ställe. Alltså det är 2 minuter kvar nu tills du kommer, så vi måste rappa på. Alltså det här typ när som helst. Jag plitar sista glaset här nu. Alltså känslan innan mina vänner kom var, alltså jag var så nervös. Jag bara, tänk om de inte tycker om det här jag gjort nu. Och tänk om det blir jättestelt och ingenting att prata om. Men man är ju lite nervös när man har fixat en fest och man liksom inte vet hur det ska mottas. Och vi hade egentligen ingen aning om vad hennes kompisar hade för förväntningar överhuvudtaget. Ja, vi är jättetaggade. Supertaggade. Fylling, mat, fika. Och sen så är de utanför. Nu kommer de! Hej! Kom! Hej, gumman! Hej, Lovisa! Hej, Lovisa! Hej! Edvin, precis innan vi skulle dra undan den här dörren på ladan så var ju stämningen ganska spänd. Men ska vi öppna dörren? Ja, det är så vackert. Kom runt Emma, här. Du får. Ja, men när jag drog undan ladadörren så känner jag bara, nu måste det bli en bra reaktion. Alltså, om inte det blir det, jag får panik.